Ja, i fredagssoffan denna sista fredag i mars 2014 så sitter Per-Arne Persson här. Välkommen Per-Arne. Tack så mycket. Du jobbar på Borås djurpark. Ja, vad är det roligaste med ditt jobb på Borås djurpark? Och det är helheten. Ingen dag är ju den andra lik. Man jobbar mycket. Framförallt i min roll nu då så är det ju mycket personal och övergripande. Ja. Men jag är ju även ute en del bland djuren självklart. Ja, Så just att det. det är helheten, att det är så varierande. Och ni har ju jobbat med miljöarbete. Ni har fått någon diplomering här, svensk miljöbas. Kan du berätta något om det? Ja, Det är ett stort jobb. det är ett stort jobb som vi har tagit hjälp utav Miljöbyrån som har samarbete med Högskolan i Borås och Chalmers. Så vi har haft examensarbete på detta. Okej. Så att vi fick vårt miljödiplom här i juli 2013. Där de då la ner ett ganska stort jobb på det här och vi i djurparken la väl ner kanske ungefär lika mycket. Så det är ett ganska omfattande arbete att bli miljödiplomerad. Men vi är väldigt glada att vi lyckades där, för att i Borås djurparks policy så är det ju, vi ska ju vara miljöföregångare. Vi arbetar ju mycket med miljön, både nationellt och internationellt kan man säga, genom våra samarbetspartners ute i Europa då. Ja, och det är inte så många djurparker som har fått den här utmärkelsen, va? Nej, i Sverige så är det en djurpark till som är miljödiplomerad. Okej, vi behöver inte nämna det namnet, utan vi nämner Borås djurpark igen. Trevligare så. Ja, så okej. Det här med miljöarbetet, ja, det är naturligtvis något som får prägla hela er verksamhet då, förstår jag. Ja, det gör det ju. Kan du berätta någonting? Jag såg någonting om solfångare eller sol... Ja, Anläggning. precis. Det här med energi. Vi förbrukar ju ganska mycket energi på djurparken. Ja. Och vi försöker ju hela tiden att förbättra oss, att bara använda förnyelsebara energikällor då. Ligger ju också i Borås stads stora plan och vision. Jajamensan. Ja. Borås stad köper ju bara bra miljöval el, vilket vi också gör. Okej. Så att vi och Borås stad, eftersom vi är ett helägt kommunalt bolag, så har vi ett bra samarbete tycker vi med för de olika förvaltningarna och bolagen i staden. Så ni har en sån här solfångaranläggning och så Ja, här, får lite el den vägen också, det eller? har vi. Vi startade väl med en liten anläggning på 8 kvadrat tror jag, till vårat tvätteri där man tvättar händerna efter man varit inne i barnens zoo. Ja. Och det var ett samarbete också med Borås Energimiljö tror jag. Där vi då byggde upp en anläggning för förevisning också. Så att Ja, just här det. sitter ju synliga mätare och man ser Ser hur hela det processen fungerar. då liksom. Ja, Jajamensan. det är bra, bra. Men sen så när vi byggde om nere i gårdsområdet så satsade vi på en solanläggning. 20 kvadratmeter. Och sen två borrhål då, så att överskottet utav solen på sommaren laddar vi ju borrhålen med. Okej. Så att både bondgården, souvenirbutiken, toaletterna där, hygienanläggningen får ju sin värme Den ifrån vägen då. den vägen, ja. Och sen så har ni några idéer om pelletsfabrik, höll jag på att säga, men ni skulle ta vara på spillningen ifrån djuren och... Ja, Eller har ni någon... det är ett projekt som vi är och nosar lite grann på. Ja, jag hörde någon på Borås Energi och Miljö var oroliga för att de får ingen biogas, eller de får inte till biogasen nu då, eller? Nej, men just nu är det så här att nu är vi med i ett projekt som går under benämningen Energiskit. Okej. Det är SP som håller i detta. Och det är vi och Borås ridhus som levererar gödseln då Okej. för en samrötning eller eventuellt förbränning utav gödsel som den är då. Så att Ja. nu gör man en studie på detta för att se vad man kommer fram till. Men samtidigt så har vi varit och nosat lite grann på att göra briketter utav våran gödsel. Så var det. Då får man ett mycket bättre bränslevärde och nu ska jag inte föregå den här
som SP håller på med, utan vi får se vad det kan finnas för effekter ekonomiskt i detta. Men annars så är det ett intressant alternativ just att göra briketter. Och i sin förlängning, kan vi använda de här briketterna själva, så tror vi att vi har bra ekonomi i detta. Men initialt så får vi nog sälja. Sen har du det här med palmolja också. Ni är ju störst köpare av glass i hela Västsverige. Ja, jag har sett en uppgift om det. Jajamensan. Men är det palmolja i glass? Det är palmolja i stort sett allting du äter. Okay. Men det talas det ju inte om, utan det är ju vegetabiliskt fett. Men oftast då är det palmolja. Våran glassleverantör tillverkar ett antal sorter själv här i Sverige. Och där har vi ju ett bra samarbete, och där har de ingen palmolja i den glassen längre. Okay. Däremot så är det två sorter kvar som köps in ifrån annat håll. De tillverkas någon annanstans i världen, och det är ju inte så lätt att påverka dem att ta bort palmoljan, även om vi försöker hela tiden. Så att väldigt, väldigt marginellt så har vi palmolja kvar i våra produkter. Spännande. Du, då är ni föregångare där också, kan man säga. Ja, det är vi absolut. Våra restaurangansvariga har gjort ett jättejobb med att plocka ur palmolja ur alla produkter. Våran leverantör nu då, Menigo, har man fått med på banan. De förstår lite grann vad det handlar om också, och det är ju inte bara dem, utan det är ju någonting som kommer, det här med miljö och äta så hälsosamt som möjligt och så vidare. Så att det är många företag som hoppar på tåget, så att säga. Ja, det är väl bra. Det är väl bra, för att då har vi det bra för de som kommer efter oss också, liksom, va? Att vi sparar på miljön och så. Det blir mycket miljö här nu. Vi har ju ett evenemang här på gång med Earth Hour här. Ni har ju ett evenemang på imorgon, lördag faktiskt. Jajamensan. Kan du berätta något om det? Absolut. USA är ju väldigt intressant. Det är ju världens största manifestation mot miljön, och det är ju mer och mer människor som engagerar sig i det här också. Och vi tycker att det är viktigt att uppmärksamma det här, att få människor medvetna. Vad kan du göra för att minska din klimatpåverkan? Innan så har vi ju aldrig haft öppet när Earth Hour har varit, men i år var det så lyckligt att vi hade öppet. Vi har alltid släckt ner vad vi kan på kvällen då för verksamhetens skull då. Men i år så ville vi uppmärksamma det lite extra genom att ha lite aktiviteter som tipspromenad. Vi har en ett klimatsmart alternativ på restaurangen om man vill ha det. Vi har en tekniker på plats som förevisar våran solfångaranläggning. Vi har två diplomerade installatörer av solenergi på Borås djurpark, och det är vi glada för. Vi har lite information i aphuset om klimat, påverkan och så vidare. Så vi uppmärksammar det så gott vi kan för att få folk att få upp ögonen för det här. Ja, det är ju lysande. Du nämner konferensanläggningen och restauranger och grejer här. Ni har ju en del konferenser där ute. Är det förvaltningen, använder de er för arbetsplatsträff och sådana här saker? Är de välkomna överhuvudtaget, eller hur ställer ni er till detta? De är väldigt välkomna naturligtvis. Ja, det borde det vara. Och vi får förvaltningar och bolag som förlägger aktiviteter hos oss. Helt klart. Ja, vad kul. Det är tips till våra tittare då, att de kan ta kontakt med dig eller någon annan på... Ja, det är våran konferensbokning då som man tar kontakt med. Konferensbokning. Ja, det är bara att gå in på hemsidan så hittar man rätt på en gång. Ja, vad bra. Du, tiden rinner iväg. Vi skulle kunna sitta här hur länge som helst. Jag hann inte med den hälften av mina frågor. Men du får väl återkomma vid något annat tillfälle. För Arne, så får vi ta resten då. Det ser ju ut att bli fint väder. De har ju snackat om att det blir fantastiskt väder. Om vi får en bild ut här över vår vy som vi har härifrån fredagssoffan. Så jag kan ju bara säga
att ni får en fin dag imorgon, och du jobbar fullt då naturligtvis. Nej, jag är ledig. Men det finns andra som rycker in och gör detta på ett väldigt bra sätt. Nej, men det känns jättekul faktiskt att vi har tur med vädret. För förra helgen då när vi öppnade för säsongen så var det också bra väder, och då hade vi en bra tillströmning av publik. Och det tror vi ju att det blir i helgen också. Ja. Så det känns väldigt positivt. Ja, det är bra. Vi säger tack från fredagssoffan, och så ses vi nästa fredag.